Tja, idag så ska vi visa detta. Och detta är en väldigt häftig pistol. Det är en shotgun. Och Daniel ska visa den. Nära. Och i alla fall, den är cirka 60 cm lång. Det kostar cirka 229 kronor. Och man hittar den. Den har ju två hål här. Som ni kan se. Och man reloadar. Daniel visar. Sådär, som ni säkert kunde gissa på. Och sen, för att kunna öppna, ni undrar säkert hur man sätter in skotten. Men det är genom den här knappen. Ni kan se det där. Daniel, tryck ner den. Så kommer den här ramla ner. Och sen har vi två skott. De här skotten är väldigt svåra att hitta i affärer. Så vi rekommenderar, skjut inte Daniel. De kan skjuta sådär också. Men, och sen så, Daniel visar man tar upp den. På sådär ja. Och sen så tänkte vi säga att man får med hur många skott? 10 skott tror jag. Så vi har två skott här inne. Jo, det har man. Två skott här. Sen har vi fyra till här. Okej. Här är det andra. Och sen får du fyra extra skott i paketet. Och den är cirka 60 cm lång som jag har sagt. Och vi ska visa hur hårt den skjuter. Så, ni kan se att den skjuter väldigt hårt. Skotten blir inte skadade. Och jag ska bara ta upp det här skottet. Så. Skotten är helt oskadda. Och vi tänkte bara visa lite om vi rekommenderar den här pistolen. Och det är från företaget Nerf X-Shot. Tack. Prenumerera och gärna tummar upp. Like. Hej då.